För det är ju faktiskt jätteviktigt, det här med kontakter. Att nätverka. Det är någonting vi aldrig kan få för mycket av, tror jag i alla fall. Det är något som KNIV har tagit fasta på. Kvinnligt nätverk i Varberg. Och vi ska nu få beskåda en helt fantastisk show. Och jag vill att ni ska ställa er längs den här catwalken. Alla kommer närma och ställer er så nära runt omkring här. På båda sidorna. Så nära ni bara kan. Så ni känner de som bara vet hur vi är så här. Jättebra! Och i och med detta så vill jag be om största möjliga tystnad. Där tror jag att vi byter spår. Ni kommer att se absolut bäst vid långsidorna, så ställ er där så missar ni ingenting. Det är det hetaste tipset. He's not famous. It may be that when his life at last comes to an end, he will leave no more trace of his sojourn on this earth than a stone thrown into a river leaves on the surface of the water. Yet it may be that the way of life he has chosen for himself may have an ever-growing influence over his fellow men, so that, long after his death perhaps, it may be realized that there lived in this age a very remarkable creature. Mina damer och herrar, varmt välkomna till KNIV:s catwalk, fylld med fantastiska företagare från Varberg. Ge mig en varm applåd för kvällens konferensier, Marita Nilsson! Tack ska ni ha! Jag har KNIV, ett nätverk som samlar företagande och företagsamma kvinnor i Varberg. Vi använder oss av nätverkets kraft och möjligheter. Och ikväll ska vi hylla inte mindre än 27 företag som alla finns med i KNIV eller i KNIVs nätverk. Vi hoppas ni ska tycka om det ni ser, och alla företag här är stylade av essens och huvudsaken. Och att ni ska bli inspirerade och och så blir man ju lite nervös när man hamnar här. Att ni ska bli inspirerade och bli ännu mer företagsamma. Och precis som i den inledande texten tror vi att varje företagsam människa har betydelse och gör skillnad. Så kära publik, först ut ikväll är Fun City! Fun City är förstås ett paradis för barnen. Men visste du att de även erbjuder fantastiska upplevelser för dig som är vuxen, året runt och dag som natt? Som eventspecialist gör de företaget eller din privata tillställning till något alldeles extra. Vad sägs om femkamp med mekanisk tjur? Eller sumobrottning? Teambuilding, svinga yxan i sann vikinganda i slaget om Midgård, eller släpp loss i mexikansk danstema. Ett karibiskt poolparty eller bröllop som hämtar ur tusen och en natt. Kanske vill ditt företag ha en karusell av hög kvalitet på sitt event. Ichi, ni, san, chi, go! Fun City är den ultimata upplevelsen enligt visen. Säg vad du vill ha och vi ordnar det. Tack ska ni ha, Fun City.
catwalken ser ni nu Marianne Skönning, ägare till Mocka of Sweden. Skinn och mocka är högsta mode just nu och Marianne stylar dig så att du kan bygga upp en garderob som passar dig perfekt i färg, form och stil. Men att tänka på miljön är också viktigt. Och Marianne lär gärna ut hur du kan få liv i ett gammalt klädesplagg på ett roligt och vackert sätt istället för att slänga det. Jag har bara en fråga till er i publiken. Vad har ni i garderoben? Besök Marianne på hennes hemsida mocka.com eller i hennes ateljé på Jätterum för personlig styling eller bjud hem henne för en stylingkväll med dina vänner. Marianne är också en omtyckt föreläsare i ämnet Stärk ditt varumärke. Och ikväll bär Marianne förstås kläder ur den egna kollektionen. Dessutom är alla kläder i tvättbart skinn och mocka. Tack Marianne, vilken dröm att bli stylad av dig. Nästa företagare är Morgan Andersson. Morgan har en gård med stora skogsmarker men också bed and breakfast för upp till 8 personer. Med närhet till skog och vatten erbjuder han oss en oas av stillhet. Hej! Vill ni komma hem till mig ikväll? Jag har en skogsgård med ett litet bed and breakfast. Reser ni mycket och söker ett alternativ till hotellboende så hör av er till oss. Hos oss kan ni vakna upp och se dimman lätta och njuta utav tystnaden i naturen. Vi tar även emot ledningsgrupper och styrelser och arrangerar kreativa möten på våra många beslutsstubbar i skogen. Är ni även jaktintresserade så kan jag fixa en jaktupplevelse. Vill ni veta mer? Gå in på min hemsida www.gardakrig.se. Ja, världen skulle nog se mycket bättre ut om flera beslut fattades på Morgans klubbar. Upp på catwalken kliver nu Yvonne Kristiansson i snygga kläder från Ankis. Yvonne arbetar med sorgbearbetning. Hon har kursverksamhet, enskilda samtal och föreläsningar. För att hjälpa människor att finna sin väg till läkning. Kanske efter en separation, en svår omställning i livet eller vid en förlust. Av någon nära. Yvonne möter människor där de är i sin utveckling och inspirerar dem till att komma vidare med ny livsglädje och kraft. Du hittar mer om Yvonne på yvonne.kristiansson.se. Hur är det att komma tillbaka till livsglädjen? För mig var det så här att klumpen, olustkänslan i min mage har försvunnit. Livet har blivit mer lätt än svårt. Och glädjen finns här för mig mer än sorgen. Mina förluster, de har fått plats i mitt hjärta. Jag brukar använda mig av ett kinesiskt ordspråk som låter så här. Du kan inte hindra sorgens fåglar att flyga över ditt huvud. Men du kan hindra dem att bygga bo i ditt hår. Livsglädje och kraft. Tack Yvonne.